Ja, ja, viel mach. Vier Racer haben mit Jagdkontrollen. Jag ser inte för armen där. Nu. Tog den. Vi ser vad som händer. Filmar du? Ja. Du har filmat det, va? Japp. Yep. Så jag går in och gör det igen. Tyst nu Robin, så han får göra vad han ska göra. Och, ser du vad jag gör? Har du fjärrkontrollen och den drönaren samtidigt? Japp, yep. Jag har den. Ska jag fly den här? Har du den där? Japp. Yep. Ser han sticker lite grann. Jag har Robin, han sköts. Gå väck Robin, väck med dig. Har du båda två nu? Japp. Du filmar den? Japp. Kom med den. Du filmar, va? Japp. Nu kör vi här. Ser du den? Ja. Du var där två? Ja. Eller är det bättre där? Så nu med Robban. Ja. Och sen. Två till. Ett. Ingenting. Två. Filmar du hela tiden? Ja. Nu är det bara att filma den. Oj, den bara... Ja, men det gör inget. Ja, det räcker. Ska jag stänga av filmen nu? Ja.